Gud använder Heidi Baker till att förvandla nationen Mosambik. Så det är mängder som blir frälsta, det är mängder som blir helade och det är mängder som tas ur fattigdom. Hon har skrivit en otroligt inspirerande bok som heter Driven av Guds kärlek. Den kom ut på svenska bara för några veckor sedan. Jag tänkte läsa vad hon skriver i inledningen. Det är oerhört inspirerande och kraftfullt det hon har varit med om och den vision som Gud har lagt på hennes hjärta. Hon skriver så här: jag fick en gång en profetia av en man fylld av Guds kraft. Jag kände honom inte då, men senare blev han en nära vän till mig och min man Roland. Mannen hette Randy Clark. Jag hade smugit in i hans enorma kyrka och försökte gömma mig längst bak för att ingen skulle känna igen mig. Det var inte planerat att jag skulle vara där, men jag ville väldigt gärna höra den här mannen predika. Han predikade om Guds eld, Guds smörjelse, om en hunger och törst efter att ge sitt liv för Gud. Jag kommer ihåg att hans predikan var så kraftfull att jag inte ens kunde vänta på inbjudan till förbön. Sanningen är att jag var ganska blyg i mig själv, så jag ville uppföra mig väl och följa reglerna, inte bara knuffa mig fram när det var dags. Men jag stod helt enkelt inte ut att vänta tills dess. Så jag ställde mig upp från min plats på bakersta bänken och började springa framåt samtidigt som jag skrek oavbrutet. Jag var chockad över mitt eget beteende. Mannen som predikat svek aldrig. Han la sina händer på mig och sa: vill du ha landet Mosambik? De blinda kommer att se, de lama kommer att gå, de döva kommer att höra, de döda kommer att uppstå och de fattiga kommer att höra glädjebudskapet. Jag vrålade ja! Sedan blev jag totalt förkrossad, som en trasa inför Herren. Och när jag säger förkrossad så menar jag att jag fullständigt hamnar under Guds härlighets tyngd. Jag kunde inte gå på flera dagar. Folk fick bära mig. Jag kände hur Guds kraft pulserade genom mig. Det var mäktigt i ordets djupaste bemärkelse. Och jag har aldrig hämtat mig från den upplevelsen. Kort därefter reste jag hem till Mosambik och tänkte att jag efter en sån profetia skulle bära denna fantastiska, intensiva härlighet med mig. Men istället kom jag tillbaka till människor skrämda av automatvapen. 55 av våra byggnader, inklusive samtliga våra barnhem, togs ifrån oss. Jag fick diagnosen MS. Roland blev smittad av hjärnmalaria och min dotter Crystalline Joy låg till sängs och skakade i malariafeber. Tillsammans med de 320 barn som vi försåg med mat och husrum var vi nu hemlösa. Vi tvingades bo i tält och ett litet hus som vi hade använt som kontor i Maputo. Vi hade förlorat allt. Ja, det var ju ett fantastiskt profetiskt ord. Det får en vilja få ett profetiskt ord från Gud varje dag, eller hur? Allt bara brakade lös. Ingenting var så likt. Men jag visste att jag hade ett ord. Jag hade ett löfte från Gud. Jag visste att han hade sagt att de blinda skulle se. Så jag bestämde mig för att lägga händerna på de blinda varhelst jag såg dem. Och i Mosambik så finns de i nästan varje gathörn. Jag brukar smyga mig fram till dem och krama dem samtidigt som jag la mina händer på dem. Och sedan frågar dem: kan du se? Men de svarar alltid: nej, jag är fortfarande blind. Jag vet att detta kan verka underligt utifrån allt vi ser hända idag. Men då tänkte jag: men jag har ju fått ett profetiskt ord från Gud. Det händer ju helt enkelt inte. Jag bad för många människor och de gav ofta sina hjärtan till Jesus, men de förblev blinda. Jag kunde inte förstå det. Jag visste att jag hade fått Guds ord till mig och jag trodde på det. När ett profetiskt ord uttalas över ens liv, ska man då sluta be om man inte ser det hända? Nej, naturligtvis inte. Man måste förbli hungrig och törstig efter vad Gud vill ge, svältande, lik de fattiga som inte har någonting. Är du behövande? Är du törstig? Är du hungrig? Är du desperat efter Jesus? Känner du att det är som att du kan dö vilken sekund som helst om inte Gud kommer? Eller har du samma attityd som många andra i västvärlden? Ett medelklasshjärta? Tänker du: ja, det som händer, det händer. Antingen kommer Gud att göra det han gör, eller så gör han det inte. Det spelar ingen roll. Vi får inte leva våra liv med attityden: det spelar ingen roll. Vi måste få se Guds rike bryta in i våra städer, i våra nationer, i våra liv.
I nästan ett år så bad jag för blinda utan att se några konkreta resultat. Men så en dag kom en blind kvinna fram till oss i en av våra små lerhyddekyrkor. Det var en liten tigarkvinna vars ögon var helt vita. Jag blev så glad när jag fick syn på henne, för jag tänkte inte sluta be. Jag hade ju fått ett ord från Gud. Jag var redo att se en hel nation förvandlas. Medan jag höll henne i mina armar så fylldes jag av djup medkänsla. Gud kom med sin härlighet och förvandlade henne fullständigt. Hon föll till marken och började ropa. Men när jag tittade på hennes ögon så började färgen ändras från vit till grå och sedan till brun. Hon kunde se. Alla omkring oss började ropa och skrika. Mamma Aida kan se! Mamma Aida kan se! I Mosambik så är mitt namn Mamma Aida. Och nu fick jag höra att den här kvinnan också heter Mamma Aida. Jag sa ordet tvilling på portugisiska, för det brukar vi alltid säga när vi träffar någon med samma namn. Följande dag så besökte jag en lerhydda i Dondo. Där bad jag för en annan kvinna i 30-årsåldern som hade varit blind sedan hon var 8 år gammal. Medan jag höll om henne, överväldigad av Guds kärlek till henne, så började hon plötsligt ropa: du har en svart tröja på dig! Hon såg min tröja. Hon kunde se. När jag tog ut henne i dagsljuset så hörde de andra biborna hennes röst, varpå de genast började skrika: mamma Aida kan se! Mamma Aida kan se! Ja, det var lite oväntat. Dessa två kvinnor, som var de första som fick sin syn tillbaka, de hette detsamma som jag. Den tredje dagen så åkte jag tillbaka till staden Chimoyo. Det är en gammal byggnad som i princip höll på att falla sönder. Det var en gammal rosa disco-lokal. Och jag var på väg dit för att predika, inte för att dansa. Själva scenen hade en matta av konstgjort gräs som täckte över stora hål i golvet. Det var som om estraden i din kyrka skulle vara sönder, men istället för lagen så slängde helt över en gammal filt eller en matta över den. En olycka bara väntade på att inträffa. Men jag brydde mig egentligen inte om vilken skick byggnaden var i. Vi hade kommit dit för att älska människorna. Två personer hade de senaste två dagarna fått sin syn tillbaka och jag var mycket förväntansfull inför vad som skulle hända härnäst. Så med våra vänner och pastorer närvarande så agerade jag som en riktigt luttrad predikant och skrek: för hit alla blinda! Just då kom en mager liten pojke in. Han var klädd i sina bästa traser och ledde en blind tiggarkvinna vid handen. Jag såg henne direkt ropa: i Jesu namn, se! Hon föll omedelbart till golvet. Sedan såg jag på medan hennes ögonfärg förvandlades från vit till grå och sedan till brun. En del kanske har svårt att tro på fortsättningen av berättelsen, men du kan komma till Mosambik och fråga någon som var där. Det gissar säkert vad jag kommer att säga. Just det, folket började ropa: mamma Aida kan se, mamma Aida kan se. En av mina vänner från Tyskland var där när det hände. Det är sin personlighet hon jordnära och verklighetsfokuserad. Hon ogillar starkt att spela ett spel när det gäller sådant som har med Gud att göra. Men hennes reaktion var: det är inte möjligt. Hon kan inte heta det. Men svaren från någon som kände tiga kvinnan var: hon heter mamma Aida. Hon har varit blind sedan födseln. Nu kan hon se. Och sedan sa kvinnan själv: nu behöver jag inte tigga längre. Nu kan jag gå till skogen och samla ved. Allt jag förmådde göra var att sätta mig ner och gråta. Jag snyftade så intensivt att det inte fanns en chans att jag skulle kunna predika. Och ingen skulle lyssna till vilket fall. Alla ropade och skrek om kvinnan som var född blind men som nu kunde se. Jag antog att detta var kvällens predikan. Medan jag böjde knä där grät jag och sa... Vem skulle vara för det blinda? Ja, men ta och stänga av den. Men det är telefonpaus. Yes. Så, medan jag böjde knä där så grät jag och sa: Gud, vad är det här? Vad betyder det? Berätta för mig. Jag tänkte att han kanske höll på att ge mig samma slags smörjelse som Catherine Kuhlman hade haft. Kanske skulle jag nu bli helande evangelist. Istället sa han till mig: du är blind. Jag försökte påminna Gud om att jag faktiskt var missionär. Jag hade predikat sedan jag var 16 år gammal. Jag bodde nu med de fattiga.
Men tre blinda kvinnor hade blivit helade och tre gånger sa Gud till mig att jag var blind. Så i den här rosa förfallna diskolokalen i Chimoyo, Mozambique, la jag händerna på mina ögon och ropade: låt mig se, låt mig se. Öppna mina ögon, Gud, öppna mina ögon. Och när jag öppnade ögonen så såg jag dig, Kristi brud i västvärlden. Jag såg hur församlingen åt smulor från faderns bord när vi är kallade att äta av hans dignande härlighet. Jag såg människor som var undernärda och som rotade bland sopor istället för att hålla festmåltid med Guds fantastiska himmelska mat. Jag såg människor som gick omkring utomhus och till det yttre var väldigt välklädda och insåg att de inte var klädda överhuvudtaget. Sedan hörde jag Gud säga: många är hungriga, många är fattiga, många är nakna, många är blinda. Vill inte älska dem också? Och han sa också: jag vill ge dem färskt bröd från himlen. Jag vill smörja deras ögon med min salva så att de kan se. Oavsett var du befinner dig vill Gud visa dig de blinda, de sjuka, de döende, de lama och de som är desperata. De finns runt omkring dig, i mataffären, på köpcentret, på banken. Överallt finns det människor som är hungriga, fattiga, nakna och blinda inför vem Gud är och vad han har att ge. Han vill utföra radikala kärlekshandlingar genom dig. Han vill ge dig andliga ögon så att du kan se dem på ett nytt sätt. Innan dessa tre blinda mamma Aida blev helade mitt framför ögonen på mig förmådde jag bara arbeta med de fattigaste av de fattiga. Jag förstod inte och kunde inte se att människor i västvärlden också var fattiga och svältande. Att de var svältfödda på allt som kommer från Gud. Men så öppnade Gud mina ögon. Tillåt Gud att öppna dina ögon när du läser den här boken. Ha tro för att du kan få vara med om ett sådant under. Lär dig att leva i Guds intima personliga kärlek. Och tro för att Gud kan ta dig som är välnärd och välklädd och göra dig hungrig, törstig, desperat och fullständigt beroende av Faderns kärlek så att dina ögon kan se de människor omkring dig som behöver färskt bröd från himlen. Om du är lik den som vandrar i öknen, som kommer att dö utan något att dricka, då kan Gud utgjuta sin ande så att ditt hjärta drivs av Guds kärlek. Amen.